Och sen, vilken musik passar bäst i OS-tiden? Och då kallar vi in Grabbarna Grus, Mattias och Herbert. Och så får ni berätta lite om er låt. Ja, vad har sågen tillfört hittills? Sågen kommer att tillföra någonting i programmet där Stefan sågen. Kan vi säga någonting om det? Kan vi göra? Definitivt, det kommer att ligga kvar här. Vi ska inte bara, de ska inte bara marschera in och spela lite, spela samtidigt och sen bara köra på. Alltså, jag tänker just för att det ska vara en avrundning, så att det inte blir, att avslutningen blir för lång. Att det bara kommer in? Ja. Spelandes. Ja, just det, vi kan vara in där. Utan att snubbla. Ja, precis. Ja, men det kan vi göra. Sen kan man ju lägga upp låtens namn i bild liksom. Ja, precis. Ja. Ja, men det är så. Men då tar vi den i så fall precis när jag har tagit OS-quizen. OS-quizen. Ska vi gå in här då liksom? Ja. Vad är kul? Jag vill ändå få in blues. Jo, något sätt. Det är ju kusklapp här bakom. Jag tänker att jag har liggit. När jag kommer in på blues så kommer ni in. Bara den blir liggande där. Så. Och så bara kör ni. Så säger vi inte så mycket. Ni bara kommer in och spelar. Jag tror inte den här syns i bilden om den ligger där va? Då får ni köra på 15 minuter så är jag ute.